God morgon, Vi har massor av rapporter även idag. Man kan väl säga att det pikar. Vi börjar med Volvo. Som vanligt så krossar man förväntningarna på resultat och omsättning. Dessutom höjer man prognoserna för lv marknaden Däremot om vi tittar på orderingången så är den når den inte upp till förväntningarna. Och nu med endast ABB kvar bland storverkstad att rapportera så tänkte jag att vi kan titta på hur det ser ut för sektorn. Och i den här grafen ser vi den organiska tillväxten för omsättning och orderingång. Och trenden är ju ganska tydlig. Det pekar neråt och det har ju många av bolagen sagt också. Får se vad som händer med ABB, men definitivt någonting att hålla koll på. Och är man intresserad av konjunkturen så tycker jag man kan ta sig en titt på Bufab. Det här är ju ett handelsföretag med exponering mot industri, fordon, verkstad och så vidare. En bra konjunkturindikator. Aktierna har gått ganska bra i år. Tar vi en titt på rapporten kan vi konstatera att resultatet och omsättningen kommer in lite bättre än förra året. Däremot så säger vd rapporten att det har blivit osäkrare marknadsutsikter. Och tittar man då på tillväxten för omsättningen, den är organiskt upp med 3 det är väl helt okej, okay, men det är fortfarande så att tittar vi på den här grafen så är takten på väg nedåt. Dessutom har jag lagt in Book to Bill och då ser man att det är nu under ett. Och det har varit i och för sig två kvartal och det är inte helt ovanligt att det är så. Men definitivt någonting att hålla lite extra koll på tycker jag. Ett bolag som är desto mindre konjunkturkänsligt det är Arjo, medicinteknikbolaget. Aktien har också gått bra i år. Jag har ju gnällt lite grann tidigare på det här bolaget att jag tycker att de borde ha högre tillväxtambitioner. Det hade de när de låg som extended care i Getinge koncernen. Men tittar vi på rapporten. Helt okej okay siffror, marginaltrenden lite grann ner rullande 12 månader. Men tillväxten då, den är upp drygt 6 Och då ser vi jämfört med tidigare kvartal så är det en riktigt bra siffra. Dessutom så höjer man tillväxtprognosen lite grann. Eller höjer, man gör lite större spread. Man säger nu att det ska växa med 2-4 procent. Tidigare prognos var 3 Tittar man på halvårsbasis så ligger man på drygt 4 Så helt okej okay, tycker jag för Arjo. Kanske någonting att titta lite extra på när konjunkturoron är stor som den är just nu. Avslutningsvis lite kort om Lindab. Lindab har ju varit en riktig förvaltarfavorit under våren. Många förvaltare har sagt att det här är bra grejer. Jag tittar snabbt på rapporten. Organisk tillväxt 5%. Lönsamheten fortsätter upp. Det är bra det. Men jag vill veta lite mer. Och därför har jag stämt träff med Lindabs VD borta i Grevje i eftermiddag. Och ska prata med honom. Dessutom så ska jag prata med Nolatos VD idag. De kommer med rapport klockan 14. Det blir spännande att se. Ha en bra dag i Rapportdjungeln.